Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Du har möjlighet att själv berätta, sen kommer åklagare och din försvarare få tillfälle att ställa frågor. Är det igång? Är inspelningen igång? Ja. Ja. Varsågod. Ja, vad ska jag börja med? Var ska jag börja? Du börjar där du vill, egentligen kan jag säga. Som det är ju händelsen det handlar om. Ja. Det som är att om man tar i närtid till händelsen och att jag har gjort det jag anklagad för, så var det jag vill säga. Jag har inga ord riktigt. Åklagaren kommer ju få ställa frågor, men åklagaren har ju dels påstått att det här var någonting du hade funderat på. Och sen har åklagaren berättat hur hon anser att det gick till och vad som hände efteråt. Och om du tänker de tre stegen så har du möjlighet att berätta om det. Annars kommer åklagaren ställa frågor till dig. Om det är lättare så. Det är lättare med frågor. Ja. Mm. Ja, varsågod åklagaren. Då gör vi så. Men då tänkte jag faktiskt, Niklas, börja. Jag skulle bara vilja att du berättar lite grann om vem du är som person. Alltså, det är svårt att ta och liksom riktigt prata om, för det är någonting som jag har gått och grubblat på också. Vem jag är som person. Mm. Vem jag är. Men det är att jag bodde på Skalbergsgatan för att det var som ett trapphusboende. Mm. Jag har ju varit inom rättspsykiatri tidigare. Jag hade en kontakt med psykiatri Öster. Jag hade en sysselsättning på gamla brandstation. Så, ja. Men jag har levt ett ganska ensamt liv. Men jag hade bra stöd av personalen på Skalberget. Hur länge har du bott på det här trapphusboendet? Sen 2020. Mm. Februari 2020. Februari, ja. Jag sa ju inledningsvis att det funkar på det sättet att ja, men du har tillgång till personal om du vill. Ja, dagtid var ju de där då. Ja. Det stämmer. Och hur mycket tycker du att du klarar dig själv och hur mycket hjälp behövde du och stöd av personalen? Jag behövde det här sociala med en promenad som jag hade en gång i veckan. Mm. För att få en social kontakt. Men då brukade vi ofta gå och handla. Så det var en gång i veckan. Och sen var det ju så att jag klarade mig själv när det gällde matlagning och städning och sådant. Mm. Men har du haft någon sysselsättning under den här tiden? På gamla brandstationen. Ja, det sa du, förlåt. Så jag hade först två dagar, en dag i veckan och sen några timmar. Och sen från och med hösten fram till mars då, så hade jag några timmar en gång i veckan. Mm. Vad gjorde du där då? Där hade vi någon. De kallar det för sociala gruppen. Då tittar vi på Netflix och dokumentärer. Det var sysselsättning. Okej. Okay. Mm. Och Hassan var ju din granne. Ja. Berätta, alltså, när träffade du honom första gången och vad hade ni för relation? Alltså, det var ju bara det att han var ju min granne som bodde mitt emot mig. Mm. Och jag kommer inte ihåg när det var han flyttade in, men vi hade ju en liten men jag hade en irritation när han flyttade in, för han var besatt av något lås som inte funkade. Och det där höll han på med i
från en kväll då. Då hade han precis kommit dit. Och sen höll han på ända tills... Alltså jag höll på och försökte sova. Så jag kunde inte sova. Så då öppnade jag dörren och skällde ut honom. Men sen pratade jag med honom dagen efter. Och sen... Ja, jag bad också om ursäkt typ för att jag brusade upp. Så, men att jag var väldigt irriterad. Men sen var det ingenting annat med allt. Nej. Och stämde det som jag också sa till dig, att han flyttade också in 2020 någon gång? Ja, men... Strax efter dig där? Ja, jag vet inte. Jag hade förmodligen bott där några månader. Ja, just det. Ja. Men så det här med låset, det är ändå 3 år sedan eller något sånt. Exakt. Som det inträffade. Mm. Och sen dess har det inte varit någonting? Nej, det var ju bara det att han kunde vara lite högljudd och... Det var lyhört mellan lägenheterna. Mm. Men har ni umgåtts någonting och varit hemma hos varann eller så? Nej. Nej. Har du någon gång tidigare varit i hans lägenhet? Nej, aldrig. Har han varit i din lägenhet? Nej, aldrig. Jag sa ju också här att du har haft tankar på att du ville döda någon. Berätta om det. Det är någonting som har varit hos mig från unga år. Och det har kommit och gått. Jag tror det var en händelse också under 2022. Om det var juni. Jag hade samtal med min mor, Jeanette Arbhage. Som då började de här tankarna komma tillbaka. Och det var också att jag var väldigt irriterad och förbannad på mor. Då. Och jag ville veta om min biologiska pappa nämligen. Mm. Men hon nonchalerade mig och sen sa någonting i stil med ah, det där gamla. Och sen dess hade vi ingen kontakt då. Och där i den anslutning till de månaderna och efteråt så kom de här tankarna tillbaka. Och det är någonting som jag även har haft då när jag dömdes till rättspsykiatrisk vård innan. Och så, ja. Mm. Men sen var det som att jag kunde ändå ha kontroll på det och jag tänkte att jag kan fixa det själv. Och sen kom det tillbaka i december egentligen. Och då pratar vi december 2022? Exakt. Mm. Slut av december. Och då kom det också tillbaka väldigt mycket starkare. Jag fyllde 50 10 december och Jeanette hade skickat meddelanden som också kändes provocerande och triggande. Och sen, ja... Det var rörigt och sen då var det som att jag fick en fixering kring Hassan. Mm. Just kring nyårsafton då, 22-23. Och varför fick du den här fixeringen vid just Hassan, tror du? Nej, men det var det som jag har sagt i förhören, att jag upplevde mig som kanske lite kufisk och sådär, även honom. Och mm. Han kunde... prata för sig själv och sådana saker. Och sen, han hade aldrig någon som hälsade på honom och så. Och i min hjärna så var det som... Jag skulle döda honom bara. Mm. Och då som... Det gick inte att komma ifrån heller. Men... Sen... Sen kom jag ändå ifrån det och jag tänkte döda honom på nyårsafton. Men sen så gjorde jag inte det då och sen var det lugnare ett tag. Men du får bara fråga där, när du säger att du tänkte döda honom på nyårsafton, hur nära var det så att säga? Jag hade knivar i fickan så... Mm. Ja. Träffade du på Hassan då också eller... Ja, precis. Så du har knivar i fickan, du träffar på honom. Ute vid sopstationen. Ja. Precis utanför porten. Och,
Och hade du tanke då i huvudet att du ville döda honom? Ja, då fanns de där. Då fanns de där. Och varför tror du att du inte gjorde det då? Ja, det vet jag inte riktigt. Nej. Det kan jag inte. Nej, det vet jag inte. Men jag gick in och sen sov jag och sen... Mm. Var det bort. Mm. Men det var nyårsafton. Ja. Vad har hänt med de här tankarna och sen då fram tills den 27 mars? Hur har det varit? Alltså det är väldigt... Alltså jag har liksom haft en... Det har varit jobbigt inombords, men jag har haft en... Jag har varit som ett skal har det känts som. Så jag har haft en sida utåt och en annan turbulent inombords. Med de här tankarna, men jag hade tittat väldigt mycket också på så här true crime, på, ja, typ på YouTube och sånt också. Mm. Men ska jag förstå det som att de här tankarna om att du ville döda Hassan, de var kvar från nyårsafton, men du höll dig i schack då under tiden? Ja, precis som jag har gjort också tidigare. Mm. Men då, egentligen kanske nästan veckan, 5 dagar innan. Mm. Mordet så var det att i min värld så var det som ett tvång att det här var något jag behövde göra. Det var jag förklarat liksom också på RPU och i förhör att det har haft som en kraft. Men jag tror det var den 23 som jag hade, då skulle jag göra det. Men då var jag så berusad att jag somnade. Så den 23 mars, då hade du bestämt dig för att du skulle döda Hassan? Ja. Och hur... Jag var som fixerad kring den tanken. Ja. Och hur skulle du göra då? Var det på samma sätt som det blev nu eller var det på något annat sätt? Nej, med kniv. Med kniv? Ja. Ja, hade du liksom funderat mer kring hur du skulle gå tillväga? Ja, precis. Jag hade som fantasier om jag skulle döda han utanför, eller följa efter han, eller i lägenheten, så, eller i min lägenhet. Mm. Ja. Jag tror att du för polisen har berättat om lite olika tankar som du hade, ganska konkreta tankar om hur du skulle göra. Kan du bara berätta lite för oss hur du liksom tänkte där, hur du planerade? Alltså det var ju mycket, det var som fantasier. Uh-huh. Inte kanske direkta planer, men det var okay. Som fantasier med olika scenarion. Uh-huh. Och visst, kanske, ja, det kanske planer då, men... Uh-huh. Ja. Men de här scenarierna då, du sa till exempel att det skulle kunna vara in i din lägenhet. Uh-huh. Vad tänkte du då någonstans i din lägenhet? Nej, bara i min lägenhet. Okej. Okay. Mm. Mm. Och nu sa du att planerna här, även den 23, var ju med kniv. Har du funderat på något annat sätt tidigare? Jag vet att jag hade så fantasier om och tankar om jag skulle inhandla en yxa på typ dollarstore eller något sånt. Mm. De tankarna försvann också. Mm. Mm. Men du beskriver att ungefär veckan 5 dagar innan som det här händer så känner du det här som ett slags tvång. Mm. Kan du försöka beskriva och förklara det mer för oss? Det är som allt var bara rörigt. Jag visste inte vem jag var. Jag visste inte mitt ursprung. Jag fick inte ta reda på mitt ursprung. Så allting var bara en röra. Jag var arg. Jag hade som fantasier, mörka fantasier som jag haft sedan tidigare. Och jag har förklarat som en kraft, alltså som någon mörk kraft som ett tvång bara. Mm. En fixering, manisk nästan, kring det här. Mm. Och du är manisk kring att du ska döda Hassan. Ja. Det är så du exakt, tänker. Exakt. Mm. Ja,
Och du sa att du tänkte att Hassan var ett lämpligt offer för han var lite kufisk och inte så mycket besök. Men visste du om han hade några anhöriga? Ja, jag visste om att han hade ett barn. Men jag visste inte så mycket mer om det. Och sen någon mamma och bror tror jag att jag har hört. Funderar du någonting kring vad det här skulle betyda för dem? Nej. Den här plan, jag vet att du, jag har ju läst förhören med som du har haft med poliserna. Och jag vet ju där att du pratar om att du har liksom, ja, men verkligen förberett dig inför det här. Kan du utveckla det? Så hur har du de här fantasierna, har du på något vis liksom... Ursäkta, det är jättesvårt det här, men om det går att undvika ledande frågor så långt det går. Absolut. Har du förberett det här och i sådant fall hur? Ja, men det är ju som den här väskan som jag har haft. Mm. Så hade jag ju då buntband och det var en tejprulle där. Och en av de här fantasierna var att jag skulle lite få kontroll på honom. Och döda honom snabbt. Alltså jättesnabbt. Det var en fantasi. Och då är jag gjorde ordning de där buntbanden. Och hade dem i väskan. Jag hade även den här stora kockkniven som jag hade lagt i den där väskan. Ja. Och när gjorde du ordning den här väskan? Det kan jag inte svara på. Men vet du om det är samma dag, den 27, eller är det... Det kan ha varit den 23, eller det kan ha varit under kvällen, den 27, jag vet inte. Okej. Okay. Men någon gång där, upp till några dagar innan? Ja. Ja, vi kanske kommer tillbaka till det där som jag funderade lite kring. Men då tror jag att jag skulle vilja att du berättar så noga du kan då om den här kvällen. Och jag har ju sagt där, vi ser ju också på analyssvaren att du hade 1,23 promille. Ja, precis. Berätta, börja där. Det jag vet är att jag har tittat på Netflix. Och jag har druckit, som jag har upplevt, 4 glas vin och kanske har tagit en hutt vodka. Mm. Och sen har då de här tankarna kommit och jag någonstans landade i att okej, nu kommer det att ske. Men jag vet inte vilken tid. Jag vet att jag har tittat på Netflix väldigt mycket. Alltså de senaste kanske veckan och under den dagen. Men jag kommer inte ens ihåg vad jag åt. Men jag kommer ihåg mestadels av gärningen. Mm. Jag har inte ens kunnat säga vilken tid jag knackade på hos Hassan. Nej. Jag har inte varit medveten om tiden på det sättet. Men jag uppfattade att jag drack 4 glas vin och en hutt och sen så var jag uppfylld av den här kraften och de här fantasierna och det här som, ja, det låter som en målmedvetenhet att okej, nu kommer det att ske och jag kommer att vara den här personen och då är det som att då har jag någon identitet överhuvudtaget. Och jag är väl den här personen för att ingen vill ha något med mig att göra heller. Så att då är jag en ond person. Då kan jag göra onda gärningar. Det var väl så. Och sen är det som att det är som en autopilot som kopplas på. Jag vet att jag höll på och skruvade på mitt lås. Och det var ju då, som jag uppgett i förhören också, då att min tanke var ju då att försöka lura in Hassan i min lägenhet.
i och med att jag känner till min lägenhet. Men det gick han inte med på. Och då var jag som en irritation, var irriterad och förbannad. Och sen gick jag in i mitt. Och då var jag redan påbulsad med de här kläderna och den här jackan och handskar. Och den här väskan. Varför hade du det? Jacka och så på dig? Jag vet inte om det var för att det skulle ge mig som... Jag vet inte, som en rustning nästan, jag vet inte. Det är svårt att förklara, men det var som jag hade det på. Det var tanken bara. Det hade varit så innan, så gjorde jag så. Mm. Mm. Du hade de här grejerna på dig, du hade väskan. Exakt, gick in hos mig. Sen vet jag inte om jag tror jag kanske drack lite mer vin. Och jag vet inte hur lång tid som hade förflutit. Och sen knackade jag på hos honom. Han öppnade och då överföljde jag honom. Och då är jag fick in han i hans lägenhet. Och då hade jag ju då... Den skalkniven så att säga, den låg ju då i min högra jackficka. Tanken var ju att jag skulle döda honom snabbt. Det var så fantasin hade varit. Och så var det som lite tumult eller handgemäng. Och sen såg jag som en... Ja. Jag tog upp kniven och så hugga honom på hans vänstra sida av halsen, tror jag, först. Och då är det som du berättade också, som det har varit, att då var det som att då förstod han allvaret. Men jag själv var som, någon har tryckt på en knapp och jag var bara som, jag bara gjorde det. Och jag var som ett tvång att jag behövde döda honom bara. Ja. Sen blir det som en stående brottning i match. Och jag vill ha ner honom på golvet. Vilket jag också får. Men som jag har upplevt allting så har det allting inträffat i hallen och i köket. Men... Jag har inget minne av det där sovrummet. Ja, men jag förstår ju att vi måste ju ha varit in där. Men jag har liksom bara... Min uppfattning är att jag bara har rört mig i hallen och i köket. Hugger ju honom hela tiden. Även när han ligger ner. Och jag upplever det som att han försöker skydda sin hals. Och han vänder sig i något läge. Och då hugger jag honom på hans högra sida av skuldran. Och några gånger. Och jag vet inte om det då kniven går av eller om den går av vid ett senare tillfälle. Jag vet inte. Men jag vet att jag är medveten om när den går av. Och också där när vi ligger ungefär som på hallen och mot in tröskeln in mot köket, så är det som en brottningmatch på liv och död. Även för min del, känner jag. Men då får jag också som nya krafter. Fortsätter att hugga honom. Och sen vet jag att när det är köket, rätt som där, så är han bara mot hörnet.
och jag noterar att hans armar, han har ingen kraft och jag upplever det som att livet rinner ur honom. Men jag fortsätter att hugga, sen är han livlös och jag hugger fortfarande. Sen när jag... Ja, sen är det ju som... när han är död, för hans ögon är stirra bara och det är inget livstecken, det är hans armar rör sig, ingenting. Han ser död ut. Då sticker jag honom i halsen och det blir ingen reaktion överhuvudtaget. Hans ögon är fortfarande helt öppna. Och då så inser jag att då är han död. Jag känner bara som ett lugn, som ett ingenting, som jag känner ingenting. Det är som... Sen tittar jag på honom och då står jag upp. Sen går jag in i min lägenhet och hämtar telefonen. Tar kort, skickar till Jeanette. För att hon har blundat för så mycket, så nu skulle hon få någonting att inte blunda för. Så var tanken. Jag minns också att jag skrev på Flashback. Att jag dödade en person. Det andra som stod där kommer jag inte ihåg. men det kan bara vara jag som har skrivit det. Ja, och sen ringer jag 112. Först tänkte jag ringa 114-14. Men när jag ångrar mig så ringer jag 112. Någonstans i det här så under tiden som jag mot slutet, så är det som att jag får bilder i huvudet av att det är en person som står bakom mig. Det är då jag vänder mig om och då ser jag också att det är som en lysande röd blodfläck i hallen. Sen nästa är att jag hade också en sån här bild av att polisen kom med dragna vapen och sköt mig. Och då var det där att det hade varit ett visst tumult. Jag tänkte om någon hade larmat, så då ringde jag själv 112. Ja. Och sen gick jag ut på trappen och satte mig. Men jag tog av mig jackan och slängde ifrån mig väskan. För att jag ville vara... inte som ett... Jag vill inte verka hotfull på något sätt. Och sen satte jag mig bara stilla. När du knackar på hos Hassan och han öppnar, säger du någonting till honom? Säger ni någonting till varann? Tror jag inte det. Jag vet inte. Du går till angrepp direkt? Ja. Ingen liksom diskussion eller någonting? Nej. Nej. Och när du går in så har du, som du sa, den här skalkniven i höger jackficka. Mm. Och du har den här väskan med dig också. Ja. Hur har du den? Alltså som på när remmen. Över halsen. Över halsen. Och på ryggen. På ryggen, okej. Okay. Ja, den vreds på ryggen. Ja. Mm. Och du beskrev att du hade den här jackan på dig. Är det den jackan som jag har sett bilder på? Ja, den där fritidsjackan. Ja.
Och vad hade du för tröja? Ja, jag hade en t-shirt och sen hade jag den där sweatshirten. Ja, vilken färg? Den gröna, ljusgröna. Ja. Och vad hade du på benen? Som svarta... ja, typ joggingbyxor. Mm. Och sen skor. Mm. Och du sa också när du pratade om det här att du hade handskar. Exakt, just det. Det stämmer. Ja. Ja, och vad var det för typ av handskar? Ja, typ vinterhandskar. Alltså, fast, ja. Ja. Typ. Varför hade du handskar på dig? Det var som skydd. Om jag skulle skära mig med kniven. Och sen att ha ett bättre grepp. Hade det ingått i dina förberedelser, dina planer så att du skulle ha handskar? Ja. Du hade liksom funderat på att det skulle vara bättre för gärningen, förstår jag det rätt där? Ja, alltså, skydd för dig själv. Ja, exakt. Och det är som att jag har snappat upp saker. Jag tittar väldigt mycket på true crime och har haft en genom egentligen sen jag var yngre en fascination för brott och mord och seriemördare och och så. Mm. Som, ja, det kommer väl därifrån. Ja. Och du sa att du har lite svårt med liksom tidsuppfattningen. Mm. Men bara så att jag, det här första tillfället när du så att säga skulle hålla på lite med ditt lås och försöka locka in honom i din lägenhet. Alltså var kom Hassan ifrån då? Hade du varit och ringt på och hämtat honom då eller vad? Jag tror han öppnade sin dörr för att se vad det var som lät. Okej. Okay. Jag tror att det var så. Okej. Okay. Ja. Mm. Ja. Mhm. Mm. Och sen när jag förstår det rätt så kan du inte säga då sen hur lång tid det går innan du går och knackar på hos honom. Mm, nej, det har jag ingen aning om. Det skulle kunna vara 5 minuter, det skulle kunna vara 2 timmar också, eller? Kanske inte 2 timmar, men... Nej. Men jag kan inte säga. Jag vet inte. Nej. Mm. Ja, men om vi är tillbaka då. Du har kommit in, du har väskan, du har kniven med dig och så har du beskrivit att du... tar upp den här kniven och hugger honom i vänster sida av halsen. Hur långt, det är också svårt med tid, men ändå, alltså, hur mycket tumult har det varit innan du gör det? Kommer det här liksom i princip direkt eller är det handgemängd tumult innan du tar fram kniven? Ja, det är som... ja, en viss fäktande armar och liksom, han försöker skydda och värja sig. Ja. Men jag kan inte säga någon tid. Nej. Och så sa du att när han då blir huggen, så, då förstod han allvaret. Ja, så uppfattade jag det i alla fall. Ja, hur märkte du det? Som att han varit mer rörlig. Alltså försöka försvara sig. Ja. Och värja sig. Hur gjorde han för att försöka försvara sig? När han försökte vrida och vända, som jag minns det i alla fall. Mm. Men, ja. Men då, du beskrev då att för dig var det som att trycka på en knapp. Ja. Kan du förklara lite grann, vad menar du med det? Nej, det var som att det trycks in en autopilot och jag gjorde det som var i fantasierna. Mm. Ja. Jag vet inte hur jag kan förklara. Det är svårt att förklara också. Ja, och då tänker jag så här, fantasier de kan ju vara liksom lite, men kanske lite flyktiga eller kanske lite olika för varje gång man tänker på det. Men hur hade det här varit för dig innan, när du hade tänkt på de här fantasierna? Var de detaljerade eller var de lite mer diffusa? Mm, nej, men de har väl varit... ganska detaljerade. Ja. Eller, ja. Viss detalj. Ja, jag vet inte. Mm. Ja.
Och jag lyssnade på vad du sa, att du fick omkull honom där i hallen. Du har inget minne av det här inne i sovrummet. Men kan det vara så att ni i det här inledande skedet kan ha varit inne i sovrummet innan du får ner honom på golvet? Ingen aning, men jag antar väl det eftersom det är spår där. Ja. Men jag vet, jag har ingen minne av det. Jag har bara minnen av att jag rör mig i hallen och i köket. Mm. Ja. Jag förstår sagt det här med tid är svårt, men har du någon känsla av hur, alltså från att du hugger honom första gången tills dess att du har fått ner honom på golvet i halsen? Alltså hur mycket har hänt däremellan? Alltså allting händer ju fort, men också det känns som att det går i ultrarapid. Mm. Och därför kan jag inte ge någon tidsuppfattning överhuvudtaget. Det är omöjligt för mig. Mm. Men när du då får omkull honom, som jag förstår det då, där vid hallen, hur hamnar han på golvet då? Jag tror jag använder min tyngd för att få omkull honom. Ja. Men ligger han på eller sitter han, ligger han? Jag tror han hamnar på sittande läge, men halvliggande. Ja. Alltså med magen mot mig. Ja, så där halvligger mot, alltså ryggsidan är mot golvet då. Mm. Ja, exakt. Och var är du då? Då är jag ovanför honom. Ja. Står du upp eller står du på huk, sitter, vad gör du? Det vet jag inte. Nej. Jag skulle tro att jag är hukande eftersom jag fortsätter att hugga. Mm. Annars når jag inte. Nej. Och sen beskrev du att han vänder sig om. Och då högg du bland annat på höger sida av skuldran. Ja. När han vänder sig, var är ni då någonstans? Då upplever jag det som att då är vi på tröskeln, alltså precis mellan hallen och köket. Mm. Där. Att vi är där då. Mm. Och sen vänder han sig en gång till. Så att han har sin framsida mot mig. Ja. Och då fortsätter jag också hugga. Men har du någon aning om hur han har tagit sig från den här platsen i hallen när han då är liksom mera mot ryggen till... Nej, det vet jag inte. Nej. Och hur han har liksom vänt om. För jag förstår det rätt att då har han ju ryggen emot dig där när han är där vid tröskeln. Ja, ja, sen vänder han sig igen. Ja. Och då säger du att du hugger där... Ja, mot ryggen. Mm, mot hans skuldrar där. Ja. Mm. Och hade du några tankar på vad du försökte att träffa då? Nej, alltså... Det var ju att... jag ville ju döda honom så fort som möjligt. Så det var liksom de vitala delarna, så att säga. Mm. Som även förhöret då. Mm. Lungan till exempel. Mm. Men jag har bara minnat att jag huggit på hans ena sida då, men ja. Mm. Och det första hugget jag ser, det är ju mot halsen. Mm. Fanns det en, var det riktat mot halsen eller var det en slump att det träffade halsen? Nej, det var riktat mot halsen. Mm. För det var också i de här tankarna innan som gick då att jag skulle träffa mot halsen för att... Ja, halspulsådern. Det var så då. Mm. Mm. Men hur är din upplevelse? Kunde du döda honom snabbt? Inte så som jag hade... En bild i huvudet som skulle vara på 30 sekunder. Mm. Men om det var på 1,5 minut eller 2 minuter eller 3 minuter eller 15 minuter, jag vet inte. Nej. Jag har ingen aning. Nej. Men inte så snabbt som du hade tänkt dig. Mm. Mm. Och du beskriver också att du tror, eller du vet att den här kniven som du har går av. Du tror att det är när du hugger där mot ryggen. Ja, exakt. Så uppfattar jag dig. Ja. Ja.
Men jag vet ju inte om det är så, men jag uppfattar att jag tror att det är så. Ja, vad tänker du då när kniven går av? Jag tänker bara att jag måste fortsätta. Okej. Okay. Och då är det som att jag jag tror att jag fortsätter att hugga då med det där bladet. Ja. Och om jag håller det i handen med handsken på eller inte, det vet jag inte. Nej. Och jag vet inte om det är i det läget heller som den gick av eller om det är när jag hugg han i bröstet. Okej. Okay. Mm. Men jag, som jag sa i förhören, att jag uppfattar att det är då den går av när jag hugger han i skuldran. Mm. Du hade ju en kniv till med dig. Exakt. I ett läge där då som jag tror att Hassan är i stort sett död eller döende, så ska jag hämta den stora kniven. Jag tror att min den där väskan åkte av i tumultet inledningsvis i hallen. Men då gör han en rörelse ner mot sitt byxben lite sakta med handen, och då fick jag för mig att han hade en telefon där. Och då övergav jag den stora kniven, den tanken, och sen fortsatte jag med det avbrutna, eller med den lilla, den avbrutna kniven. Och om vi tar de här knivarna, var kommer de knivarna ifrån? Ja, de kommer ju från mig. Ja. Jag köpte ju dem när jag flyttade in på Skallberget. Mm. Så de kom säkert ifrån Dollar Store eller Coop eller något sånt. Mm. Och det är vanliga matknivar, eller hushållsknivar. Mm. Ja. För nu har vi ju benämnt oss som en skalkniv, den här mindre, den som går av. Exakt. Och sen en kockkniv, den som du hade i väskan. Och vad var det mer för, eller var det någon mer kniv som hörde till de där? Ja, brödkniven hör ju till det där sättet. Ja, så det var ju tre knivsätt. Tre, ja. Exakt. Mm. Men, och du vet ju där att det finns ju spår från Hassan på den här kockkniven. Jag kan inte förklara. Nej. Jag kan ju heller inte förklara hur den låg i kastrullen. Nej. Så vitt jag visste så låg den kvar i den här väskan då. Ja. Som jag hade slängt ner i för trappen när jag väntade. Mm. Ja, det men kan det vara så att du har använt den då utan att du nu minns det? Jag vet inte. Men precis som du säger så ligger ju den i kastrullen där i Hassans kök bredvid skaftet till den här andra kniven. Alltså vissa grejer är väldigt starka i minnet och vissa delar är inte det. Mm. Det är vissa saker som jag inte kan förklara. Nej. Men det är så, jag förstår det, men jag kan inte förklara det. Nej. Om man tittar vidare på vad du berättade så men där någonstans där vid tröskeln till köket så säger du att då upplevde du som att det blev en brottningsmatch på liv och död även för dig. Mm. Och hur menar du med det? Nej, men du som har kniven och så, det är du som Ja, precis. Det var som att jag upplevde det som att han försökte komma åt kniven. Alltså föra sina händer mot min hand och kniven. Då fick jag för mig att han försöker ta kniven för att försvara sig själv då. Mm. Men och då var det också som att då fick jag extra som ett adrenalinpåslag eller något slags påslag och sen så fortsatte jag bara. Mm. Jag fortsatte att hugga honom då. Mm. Och sen så sa du att rätt som det är så är han bara i hörnet i köket. Ja. Du har ingen bild? Nej, ingen bild av att han har kravlat sig dit. Jag har inte uppmärksammat att vi är där, utan han bara är där. Rätt där. För där finns det ju också spår liksom på väggen som att han nästan kanske har varit stående ett tag där.
Ja, det är ingen... Nej, jag har ingen minnesbild. Nej. Nej. Och förstår jag det rätt att det du liksom minns är att han ligger där den här blodpölen är? Köket, eller? Ja. Det är där som du, han är? Ja. Mm. Och där förstod jag det som att ja, du hugger, du upplever att han är livlös, men då hugger du ändå. Jag fortsätter att hugga. Ja. Tills du liksom känner dig helt säker på att han... Var död. Var död, ja. Du vet ju att han har 246 stickskador. Ja, jag vet. Och det är också någonting som... Det som jag vidgav i förhören då, att det är upplag av att 15-20 knivhugg, men att det var förmodligen det dubbla. Mm. Och jag var... Jag hade ingen aning om att det var så många som det var. Nej. Det fick jag reda på när jag var i Huddinge. Mm. Och då var som... Jag förstår inte. Det kunde vara så många. Nej. Ja. Mm. Mm. Och sen så beskrev du att du gick över och hämtade din telefon. Ja. I din egen lägenhet. Exakt. Var fanns den? Den fanns på det här vita runda bordet. Den var ofta där när jag hade kopplat upp telefonen mot internet. Mm. När jag tittade på Netflix genom datorn. Mm. Så den var på det runda bordet. Mm. Och så berättar du också om ja, att det är när du har att du ringer 112 till slut där. Men jag uppfattar det som att du gör det lite grann för att du tror att någon har sett dig. Förstår jag det rätt där? Ja, alltså dels var det jag fick bara som en bild i huvudet att det var någon som stod bakom mig. Mm. Men det var ju bara i mitt huvud. Men det var ja. Mm. Och sen att poliser kom in rusande med vapen och sköt mig. Den bildsekvensen hade jag också i mitt huvud. Ja, just det. Mm. Kommer du ihåg, du säger att du kommer inte ihåg varför den här kockkniven ligger där i köket, i kastrullen. Men kommer du ihåg om du har gjort någonting där i köket hos Hassan? Ja, jag minns ju att jag... Varför jag gjorde det vet jag inte. Men jag sköljde det här skalknivskaftet. Ja. Varför jag gjorde det vet jag inte. Nej. Jag gjorde det bara. Det minns du. Ja. Och det ligger ju handskar ligger ju där också. Ja. Kommer du ihåg? Vad... Nej. Kommer du ihåg att du tog av dem när du skulle skölja här? Eller att du kommer ihåg varför de ligger där? Jag vet inte. Nej. Mm. Mm. Och om du skulle bara försöka titta igenom hela händelseförloppet, var bedömer du att du har utövat mest våld mot Hassan? Vart? Ja, var i lägenheten så att säga. I köket. Så det... Från tröskel till hörnet. Mm. Köket. Mm. Mm. Och det här glaset då? Mm. Har du någon minne av det? Nej, ingen minne alls. Jag vet inte om jag drack vin ur det eller om det bara följde med när jag hämtade telefonen. Jag har ingen aning. Nej. Men är det ditt glas? Ja, jag har ju såna glas. Ja. Så det är väl sannolikt att det är mitt glas. Mm. Och samma sak med den här skruvmejseln som ligger inne i... sovrummet hos Hassan. Ja, det kan jag heller inte förklara. För det var som jag sa i förhören att den hade jag för mig låg på hatthyllan i min lägenhet. Mm. Så. Men hade den på något vis varit inblandad i det här händelseförloppet? Det enda som var inblandad är skalkniven, så jag minns och vet. Mm. Mm. Men jag tänker, om man tar händelseförloppet ända från så att säga att du ska locka till dig Hassan, eller... Få tillgång till Hassan. Alltså när jag höll på och skruvade på de där skruvarna innan själva överfallet hade börjat.
Så då är min, mitt minne är att jag lägger den på hatthyllan i min lägenhet. Men du har använt den skruvmejseln då när du så att säga skulle försöka locka honom till din lägenhet genom att hålla på med det här låset? Ja, precis. Mm. Men jag kan inte förklara hur den hamnade in i hans lägenhet. Det är ingen minne att du tog med att du lade ner den här väskan eller någonting? Nej, nej. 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 Jag ska se här om jag har missat någonting. Ja, just det. Jag frågade dig om ni sa någonting där i inledningsskedet. Men har Hassan sagt någonting under händelseförloppet? Det var bara ljud. Ja. Sen är det som jag sa i förhöret att jag upplevde att jag hörde att han sa help. Mm. Men jag vet inte om han verkligen sa det eller om det var ljud, men jag upplevde det så i alla fall. Mm. Annars var det bara som ljud. Inget skrik eller... Alltså, vilken typ av ljud menar du? Det var bara ljud, jag kan inte förklara. Det var okay. Som... Jag vet inte. Nej. Jag har ju egentligen... Alltså, det där när den är då i köket... beskriv hur är Hassan eller Hassans kropp liksom, hur är han helt liggande eller är han sittande? Han ligger och han har armarna ut efter sin kropp. Ja. Så han ligger helt liksom platt på golvet. Exakt. Ja. Och du då? Mot det där hörnet. Ja. Och hur är du då? Ja, tidigare så har jag ju, när jag fortsatte att hugga honom när han var livlös, då har jag varit gränslig över honom. Mm. Och sen har jag även varit stående när han var död. Okej. Okay. Ja. Men när du är gränslig över honom, hur menar du då? Beskriv hur du står eller sitter. Ja, så jag har... alltså mina knän vid sidan om hans kropp. Uh-huh. Ja. Ner mot golvet. Mm. Men har du liksom din kropp på hans kropp eller är det utrymme mellan Nej, kropparna? Alltså jag är alltså upprest. Uh-huh. Ja. Jag vet inte om det var ett utrymme, jag har ingen aning. Okej. Okay. Mm. Ja. Och det är så du sitter när du... Som du beskriver, utdelar ganska många hugg. Du uppfattar att han är livlös. Men förstår du rätt? Sen så det här sista. Då har du ställt dig upp. Ja, alltså innan jag hämtar telefonen. Ja. Ja, då står jag upp. Ja. Och utdelar hugg. Nej. Nej, förlåt, då missförstod jag dig. Ja. Så du utdelar alla hugg? När jag har varit hukande, det är då jag... Okay. Eller haft mina knän i golvet. Det är då. Eller om jag har setat på huk, jag vet inte. Nej, men den positionen... Ja, jag har inte varit stående när jag utdelar huggen när han låg ner. Nej, okej. Okay. Nej, men då missförstod jag dig där. Okej. Var är du någonstans när du ringer till 112? Då är jag tror jag är i köket. Inne alltså hos Hassan? Mm. Mm. Och det här knivbladet, det låg ju precis utanför dörren till Hassans lägenhet som vi såg på bilderna. Ja, exakt. Kommer du ihåg hur det hamnade där? Nej, det vet jag inte. Jag vet bara att jag såg det när jag satt på trappen. Ja. Och jag vet inte hur det hamnade där. Nej. Eftersom det var det där bara. Mm. Och jag tror det var någon ambulans som trampade på det där också. Okej. Okay. Mm. Jag vet inte. Jag vet inte hur du kom dit. Och sen sa du också att när du tar upp det här knivbladet... Så vet du inte riktigt om du håller det med handsken om jag förstår det rätt, eller?
Ja, jag minns inte om jag hade handsken eller om jag tog av mig en handske. Men då var han helt livlös och jag fortsatte att sticka. Okej. Okay. Så jag vet inte om jag hade tagit av mig handsken. Nej, det här lilla märket som du har i handen, hade i handen. Har du någon uppfattning själv om var det kom ifrån? Nej, det vet jag inte. Skulle det kunna vara från det, att du hållit det där alltså bladet det, istället för ett handtag? Alltså jag vet inte, men det är väl möjligt. Mm. Mm. Men du vet inte liksom att den där skadan orsakas av någonting annat? Alltså jag vet inte. Nej. Det var ingenting som hade blödet, utan det var ju bara som... Mm. Jag vet inte. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte. Nej. Det var en sak också det här med kring lite grann förberedelserna som jag var inne på lite tidigare där. Som du har sagt. Ja, alltså att du liksom nästan har tränat på det här. Är något du känner igen? Nej. Så det har varit fantasier, det är så det har varit. Jag skulle inte vilja säga att jag har legat i träningsläger och tränat, det är inte så. Mm. Men det är fantasier och det har matats på och jag har liksom, det har bara rullat på. Mm. Det jag tänker på är någonting som du nämnde i ett av de här första förhören. Det är dialogförhör, så det är svårt att läsa upp, men kommer ihåg att du kan uttrycka på något sätt kring att du har provat. Nej, men det var väl då den där 23:e eller när det nu var då. Ja. Som jag var beredd att göra det. Men då hade jag varit för berusad och somnade. Ja. Och vad gjorde du då? Förlåt? Vad hände då? Vad gjorde du då? Nej, men då hade jag också varit påklädd och så. Och hade haft ett par andra par byxor. Och hade knivar vid min sida och så. Och sen var jag i min lägenhet. Och sen var jag så berusad. Jag skulle vila på soffan och sen, eller sängen. Och sen somnade jag. Och vaknade dagen efter. Mm. Kommer du ihåg om du hade den där axel- eller datorväskan packad då också? Jag vet inte. Nej. Jag vet inte. Nej. Ja, men jag skulle nästan vilja läsa upp det här så får du kommentera själv hur man ska förstå det här. Och då är vi i ett förhör som hölls den 28 mars klockan 14:05. Det är första riktiga förhöret. Innan dess har det bara varit det här 24:8 som vi kallar det. Och vilken sida? Och det jag tänker på har vi på sidan 234. Ja. Och det är ju som sagt dialog, så jag får nog läsa lite grann för man ska förstå sammanhanget. Men jag tänkte börja längst upp där. Ja, du har ju innan pratat om de här tankarna och så. Och så står det så här då. Och ibland har det bara försvunnit. Och jag har haft som en provrunda tidigare också. Där jag gick igenom allting. Och det var, jag vet inte... Det sa jag till min advokat också att det blir ju mord, men jag vill lägga korten på bordet. Ja, jag vet inte om jag då menar på att det var då den där 23:e eller om det var nyårsafton som jag menar på då. Men sen när man fortsätter att läsa där så, ja, strax framför mitten ett ganska stort stycke, då står det... Och sen hade jag först en plan att jag skulle lura in honom i min lägenhet och då visste jag inte om han var hemma, så då gick... Vi har en historia, han och jag, att jag, när han flyttade in och vart min granne, så höll han på med dörrlåset i över en, två timmar mitt i natten, för han inte kunde riktigt låsa det. Och då vart jag förbannad på honom och sa, nu får du fan skärpa dig, jag försöker sova. Och sen höll han på med det i alla fall och sen lyckades jag sova. Så då var det här, den här grejen då, som jag skulle lura honom med då, var att då höll jag på med mitt lås. Och det här har jag gjort också tidigare, för någon månad sedan, kanske en och en halv månad sedan, bara för att se hur han reagerar. Ja, jag vet inte om det kanske var då vid nyårs... i december då. Som jag menar. Jag vet inte. Nej, det är ju du. Det här, jag läser ju bara upp vad som står här. Så det är du som vet vad du liksom... Men det var det här jag tänkte på. Att det låter som att du liksom har dels testat här för att se om du kan locka honom med hjälp av det här låset. Och också gjort en provrunda där du har gått igenom allting. Hur du skulle göra och så. Ja, jag vet inte.
Nej. Men förstår jag rätt att den här 23 då hade du liksom planerat och allt var klart för att genomföra, men du somnade? Ja. Mm. Och skulle det då ha gått till, jag tror jag kanske frågade det, men jag frågar igen. Skulle det då gå till på samma sätt som du gjorde nu den 27? Ja, antar det. Det var din plan tankarna, liksom? Ja, mm. Tankarna som gick i det hållet. Mm. Du, i det här förhör som jag nu hämtar till så erkänner du ju brott. Kommer du ihåg hur det var i det här första förhöret innan du hade din försvarare? Vad sa du då? Ingen kommentar, tror jag. Jag sa att jag inte ville säga någonting. Jag ville prata med min advokat. Och vad tänker du kring det här larmsamtalet? Alltså, var det ett sätt för dig att tala om att du hade gjort det här? Eller vad är det du tänker när du ringer larmsamtal? Varför ringer du det? Alltså, jag vet inte, men det... Ja. Det är så det som jag var inne på i larmsamtalet då, att han inte skulle vara liggande där inne. Mm. Men sen var det också över... Jag hade de här bilderna om att polisen kom in rusande och sköt mig. Mm. Och då... Ja, det är lika bra att ringa, tänkte jag då, tror jag. Något sånt. Jag vet inte, alltså... Mm. Ja. Fanns det någon tanke med det här samtalet att du tänkte att han kanske är vid liv, han kanske kan räddas? Nej, jag var helt 100% övertygad om att han var död. Mm. Mm. Hur känner du nu efteråt? Alltså... Jag tycker det är sorgligt, tragiskt. Men ja, det här var det här också. Mm. Mm. Jag tror inte jag har några mer frågor, tack. Tack. Fråga från Henrik Stolare. Ja, tack. Niklas, du har ju beskrivit den här kraften som du hade. Att det här var någonting som du behövde göra, om jag förstod det rätt. Men fick du liksom klart för dig varför du behövde göra det? Nej, det var lite som att det var som en fix idé att jag låste mig på Hassan. Ja, men jag tänker mer att du behövde begå ett mord eller ta livet av någon. Fick du klart för dig varför du behövde göra det? Nej, det var bara att vad som det rullade på så i mitt huvud. Och det jag menar också med den här kraften och de här fantasierna som har funnits. Men du fick inte klart för dig vad du ville uppnå med det, eller vad syftet var egentligen? Nej. Nej. De här, om jag förstod det rätt, så har du spelat upp lite scenarier för dig själv hur det skulle gå till eller hur du skulle göra och så. Hur slutade de scenarierna? Slutar de i och med att personen dog eller slutar de efteråt? Eller hur långt gick det, liksom, dina tankar? Bara som fantasierna har varit som att till... När gärningen är klar så har jag inte tänkt vidare. Så det är bara så långt du har tänkt, så att säga. Ja. Det här du berättade om att du i dina tankar hade en bild av att polisen skulle komma och skjuta dig. Är det efter du har gjort det som du tänker att polisen ska komma dit och göra det? Alltså, jag tror att det var någon gång mot slutet av det här som jag fick de här bilderna i huvudet. Ja, dels att det var som en person bakom mig. Ja. Och sen även att jag såg i mitt huvud en film som att polisen kom in rusande och skulle skjuta mig, eller var redo att skjuta mig. Men det var inga bilder som du hade med dig liksom långt innan när du hade gått igenom de här olika scenarierna, att det skulle bli liksom så det skulle sluta? Nej. Så målet med det här, att du skulle ta livet av någon, var inte att du själv skulle bli skjuten av polisen? Nej. Nej.
det första du gör efter att du har konstaterat att Hassan är död, som jag förstår det, är att du går och hämtar din telefon och skickar det här meddelandet till din mamma. Ja, precis. Mm. Och jag förstod att det var din mammas, eller kommunikationen med din mamma på sommaren 22 som gjorde att de här tankarna kom tillbaka, och någonting som hände i samband med din födelsedag i december som triggade ytterligare. Ja, det är så jag upplevt. Ja, precis. Att det har liksom hänt. Jag har haft som mörka fantasier som återkommit. Mm. Just vid de händelserna. Mm. Eller i anknytning till dem. Och då vill jag fråga, var det här ett sätt för dig att komma åt eller hämnas på, eller liksom på din mamma eller på din mor? Alltså, vi har haft en väldigt problematisk relation egentligen sen jag fick reda på att den som jag trodde var min pappa inte var min pappa när jag var 19. Mm. Utan att jag hade en annan pappa som jag aldrig har träffat. Och det där har varit som en följetong i mitt liv. Och som har gjort att jag har mått väldigt dåligt av det, just att jag har inte vetat. För mig har det varit väldigt viktigt att veta mitt ursprung. Och det har du inte fått veta av din mor då? Exakt, och då var jag det förvärrad. För det var som att jag varit förvägrad det då, sommaren 22. Mm. Och hon ville heller inte blanda sig i en konflikt som jag hade med min syrfar. Hon har blundat för mycket och sådär, och då var det som, ja, då kan hon inte blunda för det här. Nej, så tanken gick när jag skickade bilden. Ja, precis. Var det någonting som du hade i dina scenarier spelat upp att du skulle göra? Alltså meddela din mamma eller skicka någon bild? Alltså, jag vet inte riktigt vad som var vad, men jag tror att det kan ha funnits med den tanken på någonting, men jag vet inte. Nej. Jag är osäker. Okay. Men vi i alla fall, om jag förstår det, det är rätt överens om att Hassan hade ingenting med det här att göra egentligen, men han stod i vägen för dig och dina planer eller tankar bara. Han hade ingen orsak till att det blev som det blev. Nej, det var ju som det här som jag nämnde då, när han flyttade in, men det var ju ingenting som... Nej. Det var ju utagerat. Mm. Och tack. Tack, frågor från advokat Fält. Ja, tack, några frågeställningar. Du har svarat på mycket, Niklas. Men lite på samma tema här som mina kollegor har varit inne på, det här med bakgrunden och tankarna. Jag tyckte när du berättade från början och lite mer sammanhållet så utvecklade du med att du var känt ensam, och den där ensamhetskänslan har förstärkt dig med bland annat samtalet med mamma då förra året, det här angående pappa. Att du kände att i princip att du var helt ensam och ingen ville ha det, eller hur du tyckte? Ja, som att ingen ville ha någonting med mig att göra. Ja. Det var ju också i det samtalet jag hade då med mamma då 22, var ju att jag frågade henne varför vi träffades oftare när jag var på rätt psykesala än när jag var ute i friheten. Mm. Och det fick jag inget svar på. Mm. Så jag har ju grubblat på sådana saker. Mm. För sen sa du någonting i anslutning till det, att när ingen så att säga ser dig eller vill veta av dig, då har du fått någon uppfattning om att du måste vara en ond person. Ja, det var så i min värld att ja, då är jag väl den här onda personen, eftersom jag också har haft de här mörka fantasierna sedan jag var 14-15. Mm. Och då var det som att jag gav upp i den tanken och bara accepterade. För du säger att de där mörka fantasierna eller mörka tankarna, de har du haft sett över åren, men jag som jag uppfattar de har kommit och gått. Ja, det är riktigt. Exakt. Ja. Det här, när du säger tankar, fantasier, det kan ju vara av olika slag, men jag ställer frågan så här, är det röster som du hör, eller är det liksom tankar, förstår du vad jag menar? Ja, det är tankar, men jag ser ju tankarna som i filmer och bilder. Mm. Det är så jag ser
Ja, så, men att de är väldigt påträngande. Mm. Och det är då jag, som jag, när jag talar om den här kraften, att det är som, det är därför de är så påträngande, så att det är som en kraft. Mm. Jag vet inte om det är en annan kraft eller om det bara är från mig. Mm. Så, ja. För du beskriver ju också dels den 23, men även den 27, att du dricker alkohol. Och jag hängde inte riktigt med när du sa det där, att jag tyckte, nu ska du rätta mig om jag uppfattat det fel. Jag tyckte du sa att du drack alkohol, sen kom tankarna. Var det på det sättet, eller var det så att så att säga använda alkoholen som något medel för att kunna göra det här, eller? Nej, men dels alkoholen för att kunna ja, underlätta också för de här påträngande tankarna. Jag har också inte druckit alkohol under en lång tid och så, men, men det var ju också en möjlighet att det kändes lättare att hantera de här mörka tankarna med alkohol i bilden. Så att det var det primära syftet, att dricka alkohol så att säga, för att få något lugn, så man ska uppfatta det. Ja, precis. Mm, bort med tankarna. Ja. Du, under den här tiden, vi kommer ju komma till det senare i förhandlingen när det gäller din personal. Ja, du har själv nämnt att du har varit inom rättspsykiatrin. Du flyttade hit till det här trapphusboende som du kallar det, 2020. Om vi tar det därifrån, vi behöver inte nu backa längre tillbaka. Har du medicinerat på något sätt? Jag har haft två mediciner, två antidepressiva mediciner. Två stycken antidepressiva, ja. Men ingen annan medicinering? Nej. Inget antipsykotiskt, nej, eller liknande? Ingenting sånt? Nej. Nej. De här tankarna som du nu återkommande gånger har berättat om, har du tidigare berättat för någon annan om de här mörka fantasierna? Om man ska... Ja, längre tillbaka i tiden så har jag berättat det för psykiatrin. Ja. Och jag tror jag har berättat, jag vet inte hur långt tillbaka i tiden, men jag har ju varit inom psykiatrin sedan 2001 i någon form. Och sen framförallt runt 2008 så var ju de där eskalerade det. Så det har funnits så tillbaka i tiden då. Mm. Men nu var det som att jag skäms också för de här fantasierna som jag har, de här mörka fantasierna. Mm. Och att jag ville försöka klura ut det här på egen hand. Mm. Jag vände mig också till filosofi lite grann, jag har alltid varit intresserad. Okay. Men, ja. Ja. Du, jag har någon fråga angående vad som händer här i Hassans lägenhet och du säger ju att, jag tror att det är i köket, då har du uppmärksammat att han är livlös. Mm. Är det lika med tecken med att du får en uppfattning om att han är död? Ja. Ja. Jag tror att det är så. Men jag vet inte riktigt. Nej. Det är ju rörigt från och till också. Mm. Men det var det jag konstaterade var att armarna var efter sidan och hans blick var öppen. Mm. Men förstod jag rätt att även efter att du har så att säga, fått den uppfattningen så skulle du ha utdelat... Jag fortsatte att hugga fast hans ögon och jag upplevde han som helt livlös. Ja. Han kan ju då i och för sig ha varit död när du har utdelat ytterligare hugg. Det... Ja, exakt. Så är möjligt. Det är möjligt. Ja. Och så är det, tror jag. Sen... I efterförlopp, eller efteråt, så har du fått frågor angående det här samtalet och hur du har tänkt och så vidare. Men har du gjort någon efteråt, någon ansats till att, ska ta någon samlingsbetänk, försöka liksom undkomma det som du har gjort mot Hassan? Nej, utan det var någon... Jag tror att jag hade någon så här tanke in, alltså långt innan, och, alltså, men hur långt innan vet jag inte. Men nej, det var bara att det är ungefär som, jag vet inte,
Jag var bara som nollställd. För vad jag förstår, när du har ringt så har vi också fått berättat för oss, vilket du också har sagt, att du sätter dig på något sätt och väntar i trapphuset. Ja, exakt. Och sen så har vi sett bilder på att det här knivbladet exempelvis ligger på precis innanför ingången till Hassan. Mm. Du gör liksom ingen ansats att försöka ta bort exempelvis knivbladet. Nej, jag konstaterar bara att ja, där ligger den. Jag sa inledningsvis också att sen när du väl så att säga, tas med till stationen och det blir förhör, så påstod jag att du har berättat utförligt i förhören om ungefär det du berättade för tingsrätten idag. Mm. Var det en riktig återgivning av mig? Ja. Är det så? Ja. Att det du berättar idag här om både tankar, tillvägagångssätt och så, har du berättat det för polisen tidigare? Ja. Mm. Sen tror jag att det är mer saker i personalen, men det återkommer. Mm. Vi kommer ju gå igenom personalen. Vi kommer ju återkomma, så att jag håller där tills vidare. Ja. Varsågod, åklagaren. Någon tack. Kompletterande bara. Jo, jag bara... För du beskrev ju att du egentligen var nära att angripa Hassan redan på nyårsafton. Mm. Med kniv också. Men det blir ingenting då. Nej. Men då förstår jag, det är då så att tanken att du ska döda honom med kniv, de uppstår. Ja, det är då. Som att jag blir låst och fixerad på den tanken. Ja, men hur, alltså, tänker du ändå att jag kommer att genomföra det här? Alltså, är det så starkt att du tänker att det här kommer att, jag kommer göra det här? Alltså, jag menar inte just då på nyårsafton, men alltså, du tänker bara så... Alltså, nej. Så du förstår inte själv att du kommer att göra det, eller? Nej. Utan, okej. Okay. För jag har haft sådana här tankar sedan jag var 14-15. Mm. Men när blir det så här starkt då, så att du liksom inser att jag kommer att genomföra den här tanken? Jag är inte medveten om att jag har kommit i några... ja, jag vet inte hur jag ska uttrycka det. Nej. Ja, jag vet inte. För du, jag tror att jag minns det som att du sa någonting i stil med att du den här kvällen... Eller om det var den 23 redan. Ja, men just tänkte det här att ja, men nu ska det ske. Ja. Så jag kanske har missuppfattat dig, men är det... Ja, eller om det var på den 27 då. Mm. Som jag tänkte så. Mm. Bara. Mm. Mm. Ja, tack. Ja. Jag hade någon fråga bara om du kan svara på. När du har bett att du knackar på hos Hassan. Hur var han klädd när han öppnade? Nej, men som skor och som en luvjacka. Är det någon jacka vi har sett på bild här? Den liknar ju, men jag kan inte säga att det är just den. Åklagaren visade ju upp, vi har ju sett bilder på en jacka som åklagaren säger påträffades i hallen. Ja. Vet du hur den hamnade där? Nej, det vet jag inte. Men jag vet inte, den kanske åkte av i det inledande tumultet. Har du någon förklaring till hur det skulle kunna gå till? Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Några ytterligare frågor? Nej. Då är förhöret avslutat.